Anders! Så här är det, Hanna. Du kommer få berömma mig, men jag måste bara säga den negativa lilla saken först. Du är väldigt pitchy, du sjunger lite autotune. Det må hända, men jag ska säga en sak. Du liknar en tjej som heter Lara Fabian från Kanada i din röst. Hon har så här 4 oktavers omfång, precis som Christina Aguilera har. Och det är inte lätt att sjunga den här låten. Det är som att planka liksom Dream Theater, gitarrsol eller någonting sånt där. Och där klarar du undan det ganska bra. Men du visar en sak jag bara älskar. Du visar en slags portion utav lekfullhet. Och det älskar alla musikproducenter. För det är då man kan skapa ny musik i studion. Men lite bastning på pitchen. Yes. Ja, men det var väl kanske lite dålig pitch på Shame där. Men man får inte vara så lite petimeter, för att det är nämligen så här med dig. Det är ju det att hela din generösa natur. När du sätter igång och sjunger så struntar du allting som är. Så får man inte göra det. Och bara ge dig hem. Och det är så underbart. Och så fantastiskt att vara med om. Och jag tycker, jag har lyssnat på den här när jag satt i juryn tidigare. Och varenda tjej skulle sjunga till den här. Så till slut ville man bara gömma sig under bordet. Så jag vill tacka dig för att du har återupprättat den här låten i mina öron. Okay. Den är fräsch och den är underbar. Tack. Ja. Bra, Hanna. Då har vi avklarat det. Du har fått beröm från sången och lite grejer du måste jobba på. Men nu är det så här. Vecka efter vecka har du dykt upp på den här scenen nu. Ställ dig där i mitten. Idag bjöd du på en liten promenad. Jättehärligt att se. Men alltså, nu måste du börja visa bredd på ditt artisteri. Vi har förstått att du kan sjunga ballader. Det här är ingen sångtävling. Vänligen välj en upptempolåt. Visa att du kan ta lite danssteg. Visa att du kan ta en scen. Scenen är stor. Och liksom ta och utmana dig själv. Alltså det är liksom, jag slutade kolla, för jag vet att du kan det här. Jag skulle vilja säga någonting, men jag tror att det blir där när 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 jag tror att vi har sagt för mycket redan i tiden innan ut. Nej, men du säger det. Kom igen då. Kort. Du är flawless, men våga riskera någonting. Och du ambitionsnivåer blir mycket mer unik än så här, tror jag. Det vet jag att du har. Riskera lite. Nej.